kul, säg något kul nu. Nej. Jag vill inte vara röd. Ska ni inte vara röda? Ska ni inte vara med? Är ni laddade för ikväll? Ja! Det där betyder jag och... Något mer? Vad ni filmar du? Alltså jag får bara säga att jag tycker om Ida väldigt mycket. Så när hon ser här imorgon så kommer hon ju tänka att jag tycker om henne väldigt mycket. Och det gör jag. Varför säger du bara för det?